Mayday, mayday. Estonia, what's going on? Can you reply? Hej och välkomna till detta avsnitt. Det har pratats mycket om militärt material ombord på Estonia under olycksnatten, vilket förnekades av myndigheter. Men många journalister har ju grävt upp information. Och det finns därtill vittnen, ögonvittnen. Vad jag ska göra är att jag ska läsa ur en artikel och därefter så ska jag ta er tillbaka till 1997 till ett dokument som vi ska läsa ur. Därefter så ska vi lyssna på några ljudklipp och vi ska analysera en del. Så vi börjar med det här. Ögonvittnen, militär transport på Estonia under förlisningen. Det var publicerat av Nya Dagbladet den 27 september 2024 av reportern Isak Boman. Imorgon är det 30 år sedan 852 människor miste livet när MS Estonia förliste. Uppgifter både från vittnen och grävande journalister antyder att myndigheternas märkliga hantering av Estonia-katastrofen är kopplad till känsliga transporter av militärmaterial som smugglades på fartyget. Sara Hedrenius som överlevde Estonias förlisning är säker på att hon såg flera militära fordon eskorteras ombord på fartyget innan avresan. Hennes vittnesmål får understöd inte bara av andra överlevande utan också av den grävande nyzeeländske journalisten Stephen Davis som baserat av sina källor i den brittiska underrättelsetjänsten slår fast att fartyget av allt att döma smugglade känsligt material från Ryssland. Det är i Henrik Everssons videuppmärksammade dokumentär Estonia, fyndet som förändrar allt, som Hedrenius bekräftar att hon sett grönmålade militära fordon. Det här är nu viktigt. Grönmålade militära fordon eskorteras ombord av motorcyklar. Något som även försenade fartygets avgång. Minst ett av fordonen ska ha haft en stor låda på flaket med oidentifierat innehåll. Då ser jag att det kommer en transport och det är 2 eller 3 eller 4 motorcyklar som kör ganska snabbt och så eskorterar det militärfordon som åker på båten. Jag uppfattar det som att det är minst 2 militärfordon. Men det kan ha varit fler, säger hon och berättar vidare att hon upplevde det som märkligt att dessa fordon förekom på ett civilt fartyg. I en intervju för dokumentären påpekar Hedrenius att hon ser det som uppseendeväckande att svenska myndigheter först efter flera år erkänt att Estonia används för militära transporter och samtidigt konsekvent förnekar att någon militär utrustning fraktades på Estonia under den natt då fartyget förliste. Det finns fortfarande många obesvarade frågor om Estonia. Varför kan inte myndigheterna bekräfta militär transport den natten när jag vet att det var det? Jag var vittne till den här händelsen, säger hon. Och sedan så berättar artikeln då att Uppdrag granskning har avslöjat att Försvarsmakten använde Estonia för vapen etc. Och längre ner i stycket så säger då den nyzeeländska journalisten Stephen Davis att underrättelsetjänsten MI6 att Storbritannien och Sverige agerat systematiskt tillsammans med den nystartade estniska underrättelsetjänsten för att föra ut militärt smuggelgods från den nyligen kollapsade Sovjetunionen, gods som var av yttersta intresse både för västmakterna och Ryssland. Det här säger han då alltså att MI6, Storbritannien och Sverige agerat systematiskt tillsammans med nystartade estniska underrättelsetjänsten. Under förlisningen ska topphemlig information och material som var avgörande för det ryska missilförsvaret ha funnits på Estonias bildäck. Natten Estonia sjönk smugglade fartyget avgörande information om Rysslands ballistiska robotprogram och utrustning som tillhörde det programmet.
Smugglingen av militära hemligheter och utrustningen hade pågått länge, säger Davies i dokumentären. Och det är ju då givetvis att sånt här material vill ju då inget land ska falla i andra länders ägo. Redan där har man ju då ett motiv för att titta på om Estonia sjönk på ett naturligt sätt. Journalisten avslöjar också att Ryssland via olika kanaler i mycket tydliga ordalag ombett dem upphöra med smugglingen på Estonia och varnat för att man i annat fall skulle se sig tvungna att vidta åtgärder för att stoppa den. Det här är ganska klart. Bekräftas av andra överlevande. Vittnesmålen och uppgiften om militärt smuggelgods på Estonia under förlisningen bekräftas även av ytterligare en överlevande medresenär som klev ombord Estonia och såg att hamnområdet var avspärrat för militär transportfordon och som just före avgången rullade ombord på fartyget. Hedenius vill att en oberoende undersökning av Estonia-förlisningen genomförs och att nya dykningar tillåts. Idag är dessa förbjudna med hänvisning till lagstiftning och gravfrid. Vi behöver få klarhet. Jag har respekt för gravfriden, men man kan inte ta döda människor som gisslar för att inte undersöka hur det dog, säger hon i SVT. Svenska myndigheter har efter förlisningen varit och är fortfarande idag motvilliga till att utföra systematiska undersökningar av fartyget. Regeringens linje efter katastrofen var istället att vraket skulle täckas av en sarkofag i betong. Ett projekt som stoppades endast tack vare kraftiga protester från anhöriga. Och artikeln skrevs av Isak Boman på Nya Dagbladet. Jag läste då att Nya Dagbladet här också är oberoende. De kontrolleras inte av några mediekonglomerat eller utländska intressen. De erhåller inget pressstöd och finansieras genom läsardonationer och annonser. Så det uppskattar jag extremt mycket. För er som tittar på min kanal, gå in och titta på den här tidningen. Och om ni tycker att det är intressant, stöd dem gärna. Här har vi en översiktskarta där man ser soluppgång och solnedgång för Tallinn i Estland. Solen går upp 06.16 och den går ner 18.06. Det vill säga här borta till vänster där så att säga. Och det är ju då logiskt. Ska man transportera militärtransporter så gör man ju inte det under dagsljus. Det drar ju uppmärksamheten till sig och därför gör man det när solen har gått ner. Nu är då färjeområdet upplyst av starka strålkastare, men det ger ändå ett visst skydd när man åker genom städer etc. och på landsvägar eller småvägar. Vilken väg de nu än tog. Så då är det väldigt logiskt att transporterna sker senare på kvällstid. Det här är från kapitel 17 från en oberoende rapport av experter. Och den kom ut 1997 och det här är kapitel eller punkt 17,1 The Loading. Jag ska läsa det som är understruket. Both the cargo manifest and the freight manifest initially contained 38 trucks. Although the consecutive numbering a 39th and a 4th truck have been included, of which the 39th was added in handwriting on both manifests. The recently received customs list, however, revealed that there were actually 40 trucks and trailers loaded. Och översatt lite enkelt är det då så att säga att lastmanifestet innehöll 38 lastbilar, men det var en 39 och en 4 och de blev då inkluderade skriftligen. Och då var det så att de här lastbilarna då var en Scania-truck med registreringsnummer AG565 och sedan var det ytterligare en truck med registreringsnumret NRY 806 och de här blev då ditlagda sedermera och då skriver de också så här:
It is unknown whether this means that these trucks were carried free of charge or whether this could mean that these 2 trucks escorted into the port and board by military personnel. Man vet inte då om de åkte gratis eller om de var just de som blev eskorterade av militär personal här. Och så läser vi då note. According to information received from a prisoner in the jail of Vasa, Finland after the Luttonen interview, his friend Leo Sillanpää was the driver of a truck which had plutonium hidden between the regular cargo. Ja, enligt då en fånge från Vasa-fängelset efter en intervju med Luttonen så berättade han att hans vän Leo Sillanpää var föraren av en lastbil som hade plutonium gömt mellan den vanliga lasten. Mellan den vanliga lasten. Och det här är ju extremt illa. Då förstår man ju då varför det var på tapeten och vilja sarkofagera Estonia eller gjuta in hela den då så att säga. Nu är det givetvis plutoniumet borta genom alla åren. Det har de ju självklart hämtat. Men det är just det här att man hade plutonium gömt mellan vanlig last. Och det är det här som jag reagerar på. För att om det är en militärlast så behöver man inte ha plutoniumet gömt. Det vill säga en grön lastbil. Har man en grön militärlastbil så behöver man inte ha plutoniumet gömt. Och nu är det ju så, om vi tänker tillbaka till artikeln så var det flertal gröna lastbilar. Och jag vet inte om man åker ner till Saab-Scania och frågar dem om de har en grön lastbil stående så kommer de ju bara titta på en. Och det hade de även på den tiden. Och då säger folk, jo men det kanske var en svensk Saab-Scania. Ja, förvisso. Men vi får nu tänka på det här sättet att om det är så att det är militärtransporter så är det ju inte någonting man skriver in i något manifest. Man skriver ju inte in militärer heller. Och utan det skulle ju hållas utanför. Då får det inte finnas några bevis så att säga. Och det här leder mig till att tro att det här var 2 stycken civila bilar, civila lastbilar, vilket har tagits fram förut och pånämnts av en annan reporter. Och därtill 2, eventuellt 3 stycken militära lastbilar, gröna så att säga, grönmålade. Det skulle då förklara att det finns kanske upp till 4 stycken bilar. Det vill säga 2 stycken som körde ombord ihop med de andra obemärkt och som lades till i en lista. Och sedan 2 stycken eller 3 som kom eskorterade efter att dagsljuset hade gått ner. Det här skulle ju då vara det som jag anser var en mer enkel ett enkelt svar så att säga, att det handlar inte bara om 2 civila eller 2 militära utan det handlar om 2 civila och 2 militära. Och då står det så här: according to information from Tallinn, about half an hour before the loading of the car deck was completed, 2 big trucks were escorted by military personnel and the whole area around Estonia's berth was shut off by military forces. This was also the reason why passenger Carl Öberg almost missed the ferry. Because his friend could not drive as usual, the terminal building to drop off Carl in time. He made it as soon as he was on board the gangway and was pulled in. See the statement of Carl Öberg. Names and ranks of the soldiers having escorted the 2 trucks on board are known to this group of experts. De här experterna tog alltså reda på namn och rank från soldaterna som har eskorterat de här 2 lastbilarna då, som vissa anser är civila. Men jag anser att det är 2 militära eller att det kan vara 2 militära och 2 stycken civila. Och då kommer vi till det som redan 1997.
Reportedly, the 2 trucks were loaded with sensitive military equipment of unknown origin, which were sent by Estonian army direct to Swedish military for own transport to another western country. The transport was accompanied by militaries of unknown nationality who were not identified as such on the passenger list, respectively who were probably not even entered on the passenger list. Och jag översätter det här då att lastbilarna hade då känslig militär utrustning och av okänt ursprung, men nu i efterhand med den andra artikeln så kom det då från Ryssland och det skickades av Estlands armé direkt till Sverige för transport till ett annat land. Det var bevakat av militärer, eller militärer följde med av okänd nationalitet. De var inte identifierade genom passagerarlistan och de var mest troligtvis inte ens upptagna på passagerarlistan. Och då har vi ju det här problemet med de här passagerarna som jag diffade i förra programmet, där det skilde 124 stycken personer som hade lagts till. Det kan mycket väl vara att det är militärer, eller i vart fall en del av dem är militärer. Men det är ju logiskt att om militärer går ombord så skriver man inte upp deras namn. Och det är också så att många andra vittnen har ju vittnat att det var ganska tomt där nere i lastutrymmet. Och finns det militärer där, ja då bevakar de ju det här. Man lämnar ju inte en lastbil full med plutonium hux flux. Och inte genom de andra programmen som jag gjort och intervjuat en person som sa att det var osmium och kobolt. Det här var ju värt extremt mycket och det är nog mer logiskt att det var militärer. Och sen får man ju fråga sig om de syntes gentemot de andra vittnena. Men det här var alltså en extremt avancerad last. Och jag skulle ju då tippa på, eller vad jag anser att det är dels civila lastbilar med plutonium för att frakta det obemärkt som har kört på innan, och sedan så kommer då de här militärlastbilarna som är gröna till färgen. Det skulle förklara, och då har vi helt plötsligt en situation med extremt högkänsligt material plus metaller. Då handlar det ju om vem vill inte att den här båten ska komma fram, eller vem vill kapa den här båten för att få åt sig det här själv. Det är det, och mest av allt kunde passagerarna ha räddats. Då får man ställa sig frågan varför båten sjönk. För andra båtar, de brukar ligga på kölen i ett dygn i alla fall. Eller vissa kan ligga längre med luftfickor. Men med alla de här hålen i båten så var ju det helt osannolikt. De kunde ju inte ligga så. Då får man ställa sig frågan om alla de här hålen hade kommit till för att båten skulle sjunka, just så att ingen skulle kunna boxera in båten och sen hitta allt det här i den här stora katastrofen. Kan det ha varit ett skäl? Nu spekulerar jag lite. In the evening, the Swedish embassy in Moscow sent by fax an ITAR-TASS message from St. Petersburg with the following wording. På kvällen så skickade svenska ambassaden i Moskva, de fick ett fax då, från Sankt Petersburg. Sankt Petersburg, september 29. TASS korrespondent Lev Rumjantsev, en rysk undervattensexpert, tror att folk fortfarande är i livet inuti Estonia som kapsejsade i Baltiska havet på onsdagen och ligger på ett djup av 80-90 meter. Hundratals personer inuti den sjunkna färjan kan bli räddade och ska bli räddade. Anatoly Kotenikov, designer general of the St. Petersburg-based Malakit Company, told TASS on Thursday. The company is the leading Russian defense enterprise producing underwater craft. Företaget är det ledande ryska försvarsföretaget som producerar undervattensfarkoster. Han berättade att en luftkudde
alltid medföljer alla skeppsvrak och kan tillåta de som är kvar inuti färjan att stanna kvar i livet eller att hålla sig levande åtminstone en vecka. Man ska inte vara rädd för det stora trycket. 80 meter är inte allt för mycket, säger Kuteniko. Han var ledsen över att finska och svenska myndigheter inte hade begärt ryska hjälparbetare, rescuers, att hjälpa till med Estonia. Vi har stor erfarenhet av att jobba under vatten och kanske till och med den bästa utrustningen. Det är ledsamt att vi inte slog oss samman för den här räddningen. Och mer än så, det är även våra medborgare som är i nöd. Kutenikov complained, han var irriterad. The chief designer believes that the main cause of the disaster was a poor training level of the crew. Besides, it's also clear that the ship had some design faults. Ships of the Estonia class do not sink in 5 minutes. They can overturn but should stay afloat for several hours to a whole day, he said. Och han är då ledsen, det måste ha varit några designfel då, för Estonia-klass skeppen sjunker inte på 5 minuter. De kan rulla runt och de kan hålla sig flytande för timmar till en hel dag, och säger han. Och om man då tittar på det här så är det ju då som så att det kan alltså ha funnits personer som har blivit räddade som kunde hålla sig levande upp till en vecka. Och den sjönk ju den 28 och den första dykningarna var den 4. Det var 6 dagar efter då. Det var ju tråkigt att det inte blev tidigare dykningar, kanske vädret och skäl till det som framträdde i tidningarna. Men vi har nu kännedom om det här, om att ryssarna fick inte gå med finnarna och svenskarna. Och man ville väl inte ha några dykare där nere med levande folk. Kanske. Vad vet jag? Jag har översatt det här medan jag läste det. Jag har alltså inte printat ut och översatt det här, så ni får läsa själva på engelska den här delen. Det var allt för det här avsnittet. Nästa avsnitt så kommer det spelas upp ljudfiler från ett möte med Svenska haverikommissionen. På det mötet befann sig poliser från Rikspolisstyrelsen, militärer, åtskilliga personer. Det var så att de glömde mikrofonen och stänga av den när de hade en paus, och bakgrundsrösterna gick in i mikrofonen. Här kommer ett smakprov av vad som kommer i nästa program. Han är chef för 3:e divisionen. Ronny Larsson. Han är chef för 3:e divisionen. Han är det. Nej, det är han Erik. Ska jag ta? Ja, det här är alltså att man kompenserar för barn. Försöka se det. Jag skriver att man kompenserar för platan. Det där tar man direkt. Försöka se det. Försöka se det. Kompenserar för platan. Det där tar man kompenserar för platan. Det där tar man